till med råde på parkeringen, den stora parkeringen. Det måste ju vara något som står och hänvisar också. Ja, vi stod råde och jag där i fjol och vi gjorde inga nytta. Så att... Ja, då kan du göra inga nytta i år också. Ja, det är bara ställde sig som vi ville. Ja, men då hjälper du råde med det. Det är ju forsen där, vi har börjat med en ny råde. Ja. Mattias Karlsson, kommer från Rosendal. Okej. Okay. Jag har den här motorn och en till står hemma då egentligen. Och så tar jag med den här för att den är lättare att flytta på. Motorn där här är en Bolinder från 1910-talet. En frislagare. Det kommer vi se sen på när vi kör med. Vad som menas med det. När användes de här? Ja, det var innan elen kom man säga. De drog ju traskverk och vekapar och allt som man drar med en elmotor idag, kan man säga. Och den här är på 8 hästkrafter. Så den var ju mer för mindre gårdar då. Ja, då är det med att en tankermotor då, så måste man värma här uppe på tankgården med en blåslampa. Så det kan vi börja med nu. Måste hälla på lite rödsprit och värma den först. Nu ska vi prova att pumpa lite tryck i blåslampan här då, så får vi se om det blir något på. Ja, det är lite för svårt här. Det är bra för att det är något roligt. Ja, ja visst, absolut.
nålar. Jaha. Det är därför det kallas nålavantar. Man liksom syr maskerna. Istället för att man stickar det så syr man. Och det var vad de gjorde förr. Jag tror det till och med innan stickningen blev populär. Och då gjordes det ju i ull som inte fettet var borttvättat. Och så knöt man med regel dubbeltråd. För då blir de ju mycket tätare. Nu har jag gjort med vett och vilja ett par tunna åt mig. Och det här, alltså de, när ullen hade fettet kvar, då stod de ju mot vätan. När de var i skogen och jobbade och sånt där. Och så var det ju starkare också då, för det liksom tovade ihop sig. Då måste vi ha stickningen med oss med. Ja, det måste vi visa vad vi gör. Jag fick en bok av mina barnbarn. Och de ville att jag skulle ta upp det här. Och därför har jag börjat på med det. Och tycker det är väldigt roligt att sticka det. Och det blir väldigt täta vantar. Men ändå smidiga. Är det något speciellt med den där tekniken? Man korsar ju två trådar hela tiden. Jag heter Tore Lindholm och jag kommer från Hallsberg. Jag svarvar och figursågar i trä som hobby. Är det bra blir det också då? Nej, det här är ingen alltihopa. Det här är hoplimmat enbitar som jag gjort i flipa. Och så limmar ihop den så först och sen gör jag gapar dem så. Så att det här är alltså, du ser årsringarna på, de har växer så det. Ja, det där är alltså bra. Vad säger bra? Ja, nu går vi där. Jo, masig björk heter det. Den är så väl. Nu känner jag igen den där bilden. Ja. Det var ju från den här. La bilden på det alltså. Mm. Nej, inte på det. Det var på brorsans hus. Men det kommer jag inte ihåg vad det heter. Just det huset. Men de där kom hit själva. Det var det där med varför till utan ja, det taket. Från 1920. Anita och Svenena. Nu får vi se. Klappa med lite grann så fläktar det åtminstone lite. Jag lovar. Eller kanske den här lite så här. Ja, precis. Nu. Bra Björn. Nu får vi igång lite. Ja, det fläktar ändå upp på scen här faktiskt när ni håller på. Härligt. Ja. Det är lite såhär steningsavstånd där borta. Ja, då kör vi. Nu får vi se här. Oh! Almost heaven, West Virginia, Blue Range Mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Roll your throat, take me home to the place that I belong, West Virginia. Mannen ser att han visar det kort och vet vad han säger då. Det är reklam för stora magar, säger jag. Vi har inga dricka kvar. Det är Miners lady, stranger to blue water. Jag får vatten gratis. Så. Så kom. Marita Andersson, Tyckeboa. Ja. Alla de här sakerna som du har, är det egen tillverkning? Absolut, och det är bordet med mössorna också. Det är det. Take me home to the place that I belong.
heter Ingegerd Persson och jag kommer från Höjingsta, Norrbås. Jag började inom vården och då fick jag lära mig att sy hardanger. Det är sånt här arbete. Och sen när jag håller på. Sen finns det näversam här. Sen har jag Elviskuddar med mig och Elvisväskor. Det här är oregan och pistakryddan. Och det här är färgstistel, det har en annan kompis skicka med. Och sen har du rispen där. Och då ska vi höra med dig lite grann här vad det här är för någonting och så. Det är en Porsche från 1962 som har gått 1000 mil snart, va? Den här har vi sett många gånger här. Och den är jättetrevlig, jättefin. Och det finns sittplatser för 6 stycken här. Med förare tror jag. Är det rätt det? Ja, 6 sittplatser. Det har vi inte i bilarna idag. Som var tvåa. Då kommer den stiger spänningen. Är det någon som kan gissa vem som vann? Han hade massor med röster, Sune. Vad är det för någonting det här, Sune? Det är en Plymouth Special 1937. Han har gått 30 000 mil. Det är 2 ägare före mig. Tredje ägaren är Sune alltså. 2 ägare före. Det är för att inte skratta. Det är ju kanonbra, för annars när man får en så tutar bakom sig, då cyklar man ju ut i vägen och blir överkörd. Så det låter när man kör om kor och bilar och grejer. Vilken helg. Du är från Sinkruvan. Vad är det heter? Det är ett hopp här, akta det Sune. Det är tjocka kablar. Nej, det går jättefint. Plymouth och vilka fina däck med vita kanter på. Du kanske ska säga några avslutningsord som ordförande här. Hur var det tycker du? En liten sammanfattning. Hoppas ni har pratat mycket med gamla bekanta. Att trevligt att fika och handla. Det som passar. Så att jag tackar från Hembygdsföreningens vägnar. Tycker jag att det är en trevlig eftermiddag. Jättetack, Lars-Åke. Det har varit en trevlig. Jag har haft det roligt. Jag hoppas ni också haft det roligt. Bra musik, fin dans och allt vad som har varit. Bra hantverkare framförallt tycker jag. Vi kan applådera alla hantverkare. För de är kanon som ställer upp. Och de gör så fina saker. Så nu ska jag fästa en brandkårshake som det här heter med en ögonsplits så att den sitter fast. Då heter det på engelska, heter den här splitsen eye splice. Det finns speciella verktyg för det här, splitsnålar, men jag upptäckte att det går lika bra med en vanlig tältpinne. Så nu har jag börjat på den här ögonsplitsen och jag har gjort 3 instick, 1, 2, 3. Och det ska egentligen räcka för ett sånt här material, naturmaterial som hampa. För det, den har en fiber som gör att det hakar i och spänns, tvinnas fast väldigt bra. Så det är egentligen så håller den här, jag skulle kunna kapa här nu. Dels för att mjuka upp de här fibrerna, men så att de hakar i varandra riktigt ordentligt. Jag gör nämligen en tagling ytterst på splitsen. Här har jag valt kärad hampa i repet och jag har ett kärad tråd också. Kärad och vaxad tråd. Då kan hampa bli lite vasst åt fingrarna så att man blir lite öm i fingertopparna. Så på slutet brukar jag ta en tång som hjälp för att låsa den där taglingen. Har vi festgeneralen Arne Haraldsson. Hur tycker du att dagen har varit? Det har varit varmt, det har varit gott och det har varit bra med folk med tanke på den värme som har varit. Det är många som har sagt att de ville komma men inte haft möjlighet eftersom de orkar inte när det är 30 grader varmt. Vi har ju sålt väldigt mycket av våra aktiviteter, lotter här och kaffe och korv och sådana grejer har det gått åt. Och de som har kommit hit har haft det väldigt trivsamt. Och vi är ju då ett bra gäng här som håller på med det här. Ett 20-tal medarbetare som har gjort ordning det här. Vi börjar i fredags. Har varit här hela dagen idag. Vi ska riva det här nu. Och nu blir det avslutning in i kyrkan här klockan 17.
Och det är skönt för dem som är äldre och vill gå in, för där inne är det som är condition. Men vi får fortsätta en stund till här, och vi får ju tacka alla här som har varit med och hjälpt till här, så vi har kunnat fått igång det här. Och det här är ju då den 27:e gången i den här historien som nya Snavlunda hembygdsförening har varit. För den var ju då nedlagd i ett 20-tal år från den första föreningen som var. Och det här är en återvändardag för många som bor här omkring och har flyttat och sen kommer tillbaka nu och träffar bekanta och grannar. Och det är mycket prata. Och det ser vi att det är väldigt mycket köpa fika, sitta och prata och umgås. Och så säger man, ja det var trevligt, och så ses vi nästa år igen. Och det tackar vi för det är ju jättetrevligt. Och sen har vi haft tur med prällen här inne, för han har ju lovat oss att vi ska alltid ha fint väder, och han hade lyckats nu igen. Och han har ju även sett till att vi har det på fredagarna. Och peppar peppar, jag tror det är en fredag utav kanske 30 som vi inte har haft bra väder när vi har fredagsgruppen. Och han blir så mallig när vi säger det till honom, för det är ju han som har kontakterna rakt upp. Nej, det är bra. Så det är trivsamt. Så än en gång, tack till alla här som har varit med och hjälpt till, för det var en väldigt givande och trevlig dag.